Tjena! Idag ska vi... Idag... Nej, det är inte... Tjena! Idag ska ni få hänga med oss ute i skogen. Etapp 2. Det känns lite nervöst. För det är världens största tävling. Vad brukar du tänka på ute i skogen? Att liksom kolla på kartan, var noggrann. Blåbär. Jag är nervös. Är spurten viktig? Ja! Varför då? För jag kan slå min pappa. För han har en kort tid. Tullered! Jag älskar blåbär. Vad härligt. Lycka till. Detsamma. Hur var det ute i skogen? Det var roligt. Ja, det var också roligt och tungt. Bra. Hur har det gått för er idag? Bra. Det har gått ganska bra. Hur har det gått för er idag och vad har ni i handen? Det har gått ganska bra och jag håller i en hamburgare. Jag heter Hanna Schullerqvist. Det har gått ganska bra. Hur ska du ladda om? Mer pasta? Ja. Tycker du om pasta? Ja. Vad heter du för något och vilken klubb springer du för? Vad tycker ni är det bästa med veckan? Ja, det är så mycket folk och man upptäcker alltid nya platser när man är på O-ringen. Liksom. Man skulle aldrig ha åkt till den platsen om man inte hade orienterat. Liksom. Så det är fantastiskt. Vad äter du på för något? Godis. Är det bästa med dagen? Har du hunnit äta några blåbär? Ja. Hur många har du ätit? 5. Fann ni någonting att äta kanske? Ja. Jag hade inte tid att stanna. Men du tog ett blåbär. Ett blåbär tog jag. No. Jag stannar inte och äter. Jag liksom springer på. Jag vill inte tappa tid. Hej då.